Jag har alltid varit lite avundsjuk på såna här vilda rock'n'roll-stjärnor. För dem är det ju hanky-panky att slänga ut tv-apparater från hotellrummet. Men det har liksom inte hjälpt oss dansbandsstjärnor. Jag slängde ut en klockradio från fönstret på Scandic i Mariestad 1978. Men den gick inte ens sönder. Så jag kände att jag ville föryngra min stil lite. Ja, de flesta av mina fans vet ju inte ens vad Twitter är. Och det vet ju inte jag heller. Please allow me to introduce myself, Mr. Harry Kane. Christer Sjögren heter jag. Jag vet. Vågen. Genghis Khan, Genghis Khan. Ja. Jag har träffat mycket konstigt folk. Men den här killen tar nog priset. 1979. Det är dags att börja om, vet du. Yeah. CC Rider, du vet vad jag snackar om. TCB, TCB, TCB. Få mig att rysa. Okej. That's all right, mama. That's all right for you. That's all right, mama. Just any way you do. It's all right now, mama. Elvis är död. Jag hade ju själv velat gå lite mer åt Elvis-hållet där. Men Harry hade en annan plan. David Bowie verkar ju vara en härlig kille. Han har ju skrivit signaturmelodin också till programmet Let's Dance. Det brukar jag och min fru titta på. Du måste göra av med dina världsliga ägodelar. Men vad gör du? Din dagbok. Ja. Bye, bye. Nej. Nej. Allting måste bort. Inte plånboken. Bye, bye. Nej, Christer. Den kanske du får behålla. Tack. Ja, det var ju tur att jag fick behålla boken i alla fall. För jag brukar alltid läsa en liten stund innan jag somnar. Öppna upp för den kosmiska värmen. Låt den fylla dig. Men det är 15 minusgrader. Alltså, för fan! Christer finns inte längre. Inte? Men vem är jag då? Du är Cosmos Lake Branch. Nu är det bye bye dansband. Hello, life on Mars.